Följ med på en dag som studerande i Helsingfors. Jag vaknade klockan 8, steg i duschen, la på mig snyggkläder, save clothing, link i min bio. Jag älskar att ta i fin himmel till jag vaknar och det varje dag, det var nice. Jag lagar med ett morgonmål, kaffe och omelett, svinbra. Sen kollade jag YouTube en timme på typ travel vlogs, det var nice. Sen var det dags för mig till fatt i centrum och faktiskt börja arbeta med en skolarbete. Så jag tog bussen tid, hittade en fin plats, satt mig ner där ungefär 1,5 timme och studera. Sen åt vi lunch, vi hade väldigt roliga samtal. Kaffe efter lunchen är bara bäst. Det ger en av de kicken man behöver för att samfa på föreläsning. Det här var lite prep time för en tent och jag skulle ladda ner en browser för det här att skriva det här tentet, men funkar inte så jag var ganska pissed off. Sen får boysen back till biblioteket för att läsa ännu, jag läste en timme, men sen var det dags för mig att få hem tillbaks för jag skulle på ett Zoom-möte med Svenska kulturfonden. Efter med ett Zoom-möte så hängde jag upp kläder min och så får jag hälsa på brorsan min. Vi catchade upp och pratade lite om video creation, det var riktigt nice. Sen får jag vidare till en ungdomssamling, jag skulle spela gitarr den här kvällen. Där hade vi all god gemenskap, te och god snacks. Sen får jag efter ägg på vägen hem. Och till jag kom hem var jag helt utmattad så jag full legit och sova direkt. Tack för att ni tittar, fulla vloggen finns på YouTube, link i min bio.